Hur låter man kreativa medarbetare arbeta med affärsidéer utan att de lämnar koncernen? Och hur använder man sedan idéerna i den ordinarie verksamheten? Ericsson driver sedan några år tillbaka Ericsson One, där medarbetare får möjlighet att under fria former vidareutveckla sina egna affärsidéer samtidigt som lönen rullar in som vanligt. Ericsson One är Ericssons globala accelerator och inkubator för idéer som kan bli affärsmöjligheter för Ericsson. Vi är grundade på idén att storbolagets muskler möter entreprenörskapsvärldens metoder, idéer, filosofier för att skapa en riktigt häftig ny affärsmöjlighet helt enkelt. Och vad skiljer Ericsson One från Ericsson Garage? Garagen är mer en gräsrotsinnovationshubb som drivs lokalt från olika Ericsson-kontor. Så nu är vi till exempel i Göteborg där det finns ett garage där det händer massor med saker. Det finns samarbeten med studenter och lokala startups där man jobbar med olika typer av prototyper. Här har vi ett sjömärke, en liten variant. Och det finurliga med att koppla upp en sån här är att du kan hålla koll på att den inte flyttar på sig. Självkörande cykelfärja som kommer att lösa i så fall en förstärkningstrafik över älven i Göteborg. Här har vi ett uppkopplat växthus. Här har vi en väldigt enkel tillämpning som fokuserar på att hålla stränderna rena. En uppkopplad stadscykel. Och poängen med att koppla upp den här är att vi kan ta information om var cyklister befinner sig och varna både förare av buss och cykel att även om du inte vet om det så se upp nu. För nu kan det vara så att runt hörnet så kommer en cyklist i full fart. Ericsson Garage i Göteborg har under de här 4,5 åren resulterat i ett 25-tal projekt som vi alltid gör med externa stakeholders. Vissa idéer har dödats, vissa idéer har gått vidare i sin egen klädedräkt för att kommersialiseras eller försöka. Vissa har landat som tillägg till Ericssons existerande affärsenheter. Innovation kan man inte göra på beställning. Alltså bara ta ett klimat, en miljö där det är tillåtet och man lockar fram kreativiteten hos folk. Befrämjar ju vidareutveckling. Ericsson har innoverat i 140 år, så varför stoppa nu? Dessutom så visar det på Ericsson som arbetsgivare att man kan göra saker utöver det liksom dag till dag jobb som man är anställd för att göra, som många brinner för ändå. En av de Ericsson-anställda som har drivit sin idé i Ericsson One är Fredrik Flyrin. Han arbetade tidigare med tjänstutveckling i Ericssons mjukvarusystem men fick för några år sedan upp intresset för drönare. I den här miljön började mitt projekt och liksom i en sån här sandlåda eller lekplats eller vad man nu vill kalla det, och där vi utvärderar, lär oss kring idéerna. Och sen så har jag fått möjlighet att pitcha in den då till Ericsson One som är våran globala innovationsinkubator på Ericsson. Lösningen går ut på att liveströmma video från en drönare över telekomnätet till flera mottagare för att kunna hjälpa piloten att göra en bra drönarinspektion. Och det kan vara inspektioner av infrastruktur, till exempel tågräls, kraftledningar, det kan vara byggarbetsplatser. Det kan vara kärnkraftverk och det kan vara större fabriksområden. Ramen här är ju en byggsats, men sen har vi ju 3D-printat massa grejer. Vi har gjort liksom lite fjäderstöd, satt på en kamera, här sitter det en omborddator som sköter kameran. Här sitter det en som sköter navigationen. Jag tror att drönare det är en jättestor affärsmöjlighet för Ericsson. De undersökningarna som vi har tittat på och gjort själva, det visar ju att det är liksom, globalt är det en mångmiljardindustri. Och vi ser att bolag idag använder drönare till sin dagliga verksamhet. Men i framtiden så måste man kunna flyga bortom synhåll och det är där vi kommer in. Det är där liksom telekomnätet kommer till sin rätt för att möjliggöra detta då. Det som är den stora skillnaden mot att göra det här som ett startupbolag, det är ju att jag får tillgång till experterna. Jag får tillgång till våran legal-avdelning, jag får tillgång till våran trade compliance security-avdelning. Jag har alla de här experterna i ryggen som då hjälper mig med de här svåra bitarna som jag som tekniknörd inte kan liksom. Så att det är ju en säkerhet eller en trygghet att ha liksom hela den här stora organisationen bakom idén. Så för mig är det ju mindre risk också. Alltså det är ju hängslen och livrem på här på något vis. Jag får min vanliga lön. Jag behöver inte kämpa för mitt bacon varje dag liksom som en startup-firma gör. Genom åren har Ericsson investerat många miljoner kronor i entreprenörskapssatsningar som Ericsson Garage och Ericsson One.
Satsningarna finns i 3 geografiska regioner för att täcka upp alla tidszoner. Under 2020 så fick vi in över 1000 idéer som vi utforskar och testar och utvecklar. Just nu har vi 50 stycken aktiva projekt runt om i världen. Det kan vara projekt allt från att tänka på hur man kan skala ner mobila nätverk och använda i fabriker. Det kan vara saker som att använda mobila nätverken som sensorer och titta på trafikflöden i städer för att minska utsläpp med mera. Vilka är dina 3 bästa tips till den som funderar på att också bli intraprenör? Ja, första tipset är att vara tydlig med ditt värde och att du ska veta vad du säljer. Andra tipset skulle jag säga det är att bara sätta igång. Just do it. Tredje tipset, det är viktigt att ha kul. Skapa ett team, en gemenskap som du kan trivas med liksom, och så att du kan hitta en väg framåt tillsammans.